vet man egentligen när den är klar? Det är någon speciell känsla. De flyter upp liksom och blir lite bubbliga, tror man kan säga. Maria häller av vattnet och så har hon i en klick smör i kastrullen. Jag har ingen grädde, bara massor av smör i min mål. I med skogschampioner och Karl Johan ser smarrigt ut. Mm, gott va? Är det klart? Det är dags. Marias förrätt är ravioli med Karl Johan svamp, smör och salvia. Smaklig spis. Brukar du göra pasta? Ni har pastamaskin. Nej. Den här kavlan. Eller? Det är den säkert. Men inte av dig. Hade du förväntat dig hemgjord pasta, Peter? Jag tänkte att i ett sånt här kök med så många människor har man kanske de här maskinerna att göra pasta och sånt. Men det var inte riktigt så. Nej. Hur smakar det då? Det smakar mycket smör och mycket svamp. Det var gott. Vad säger du om pastagate, Veronica? Jag tillhör dem som verkligen gillar halvfabrikat. Man behöver fuska i köket. Det är inte hela världen om ungarna får fiskbullar. Men om man ska bjuda på finmiddag så tycker jag att man kan lägga lite mer arbete i den. Men det var gott.